Välkommen till Livslång ekonomi. Idag ska vi prata om privatekonomi. Och i den här filmen ger vi dig tips på var du kan läsa mer. Vi visar ibland en QR-kod. Och om du skannar QR-koden med din mobiltelefon så kommer du till en webbplats med mer information. Om QR-koden inte fungerar så hittar du alla länkar till informationen på webben i beskrivningen under videon på YouTube. Om du vill så kan du se filmen långsammare genom att trycka på kugghjulet här nedan och välja en långsammare uppspelning. Privatekonomi är alla pengar som en person har och alla pengar som hen måste betala varje månad eller år. Det handlar om hur en person får sina pengar att räcka till allt som hen behöver. Kvinnor och män är fortfarande inte jämställda när vi tittar på ekonomin. Och i Sverige har de flesta kvinnor fortfarande lägre löner och lägre pensioner än män. Och män äger också mer hus och mark än kvinnor. Tyvärr så är det vanligt i Sverige att personer som är födda i ett annat land har sämre ekonomi än de som är födda här i Sverige. Och många har inte tillräckligt med pengar för att kunna betala hyran eller skulder i tid. Och många kan inte vara med i sociala aktiviteter som kostar pengar. Och den här ojämlikheten och ojämställdheten, det är inte någons fel. Men alla kan arbeta tillsammans för att samhället ska bli mer jämlikt och jämställt. Det vi kan göra är att rösta i val eller gå med i en förening eller organisation. Eller vara med i demonstrationer till exempel. Vi kan också öka kunskapen om vår egen ekonomi. Och att ta hand om sin ekonomi börjar ofta med att öppna ett eget bankkonto. Och du kan öppna ett bankkonto även om du inte har svensk personnummer eller en svensk adress. Eller om du har skyddad identitet. Du måste bara kunna bevisa vem du är. Kontakta den bank där du vill ha ett bankkonto för att få mer information. Och om du skaffar ett kontokort, kom ihåg att inte låna ut det till någon annan. Privatekonomi handlar om att dina inkomster ska räcka till dina utgifter. Och för att få kunskap om privatekonomi kan du göra en budget. Och då finns det tre steg som du kan börja med när du ska göra din budget. Steg 1. Undersök vad du har för inkomster varje månad. Hur mycket får du i lön, pension, barnbidrag, ersättning från Försäkringskassan eller andra ersättningar. Och skriv ner dina inkomster. Och steg 2. Vilka utgifter har du som du måste betala för varje månad? Vilka räkningar får du varje månad? Och så skriver du ner alla dina utgifter. Och steg 3 då. Så frågar du dig själv, är jag nöjd med vad jag använder mina pengar till? Och om du svarar ja, så är du klar med din budget. Men om du svarar nej, så måste du undersöka vilka utgifter du kan ta bort och vilka utgifter du kan minska. Ett sätt att spara pengar är till exempel att köpa kläder, leksaker och andra saker på second hand. Och många säger att det är svårt att säga nej när barnen eller släktingar ber om pengar. Men det spelar ingen roll vem du väljer att ge pengar till. De pengarna måste ju finnas i din budget. Och du ska aldrig ge mer pengar än du har. Och när ditt barn vill börja använda pengar så är det bra att lära barnet om pengar och lära ditt barn att göra en budget. Så tillsammans kan ni prata om hur mycket pengar ditt barn ska få, vad du ska betala för och vad barnet ska betala för. Och du bestämmer kanske att du betalar för allt ditt barn behöver, som till exempel mat, kläder, träningssaker och skolsaker. Men allt som barnet inte behöver får barnet köpa själv och betala med egna pengar. Det kan till exempel vara märkeskläder, godis och biobesök med kompisar. Det är också bra att spara pengar. En budget kan ju innehålla mycket mer än bara utgifter och inkomster. Och om du har råd att spara så är det bra att lägga till sparande i din budget. Och det är bra att spara pengar varje månad så att det finns extra pengar om någonting skulle hända. Vi kallar det för ett buffertsparande. Det kan till exempel vara pengar för att betala om bilen går sönder eller för att köpa en present till en vän som fyller år. Och det är bättre att spara lite pengar varje månad än att inte spara några pengar alls. Ränta kan betyda två saker. När du tar ett lån till en bank så betalar du ränta till banken och det är en kostnad för själva lånet. När du sparar pengar så får du ränta av banken och det är extra bra att spara pengar på ett bankkonto där du får ränta, till exempel ett sparkonto. Men olika sparkonton har olika regler. Så det är därför mycket viktigt att läsa reglerna för ditt sparkonto. En del, men inte alla sparkonton, ger ränta på pengarna.
Och på vissa konton blir räntan högre om du binder pengarna som du sparar. Det betyder att du inte får ta ut pengarna när du vill. Och därför är det bra att sparande är på ett sparkonto där du inte binder pengarna. Det kallas att kontot är utan bindningstid. Och då kan du använda pengarna när du vill om någonting händer. Kontrollera att ditt konto har en så kallad insättningsgaranti. Det betyder att du får dina pengar tillbaka om banken går i konkurs. Men det finns ett maxtak, en gräns för hur mycket pengar insättningsgarantin kan betala. Och det kan du lära dig mer om här. Det är alltid säkrare att spara pengar på ett konto i en bank än att spara pengarna hemma. Och om du inte vill tjäna ränta på ditt sparkonto så kan du prata med din bank. Och många banker kan till exempel hjälpa dig att ge bort pengarna som din ränta ger till välgörenhet. När du har pengar sparade i din buffert så kan du också börja investera dina pengar. Du kan lära dig mer om investeringar i filmen Kunskap, ett steg mot ekonomisk egenmakt. Att spara pengar är ett bra sätt att skapa en trygg ekonomi. Men att vara försäkrad är ett annat bra sätt. Och en försäkring kan skydda dig från att betala mycket pengar för olika skador som kan hända. Hemförsäkringen är ett exempel på en försäkring som är viktig att ha. Och om du har en hemförsäkring så kan du få pengar om någonting händer dig eller ditt hem. Till exempel vid en brand eller ett inbrott. Hemförsäkringen kan också skydda dig när du reser någonstans. Andra försäkringar som är bra att ha är en barnförsäkring, en livförsäkring, en olycksfallsförsäkring och en sjukförsäkring. Om du köper en ny TV eller en telefon eller kanske en soffa så kanske affären säger att du ska köpa en försäkring hos dem. Men ibland är dina saker redan försäkrade av din hemförsäkring. Så kontakta därför ditt försäkringsbolag så att du vet vad som finns med i din hemförsäkring. Nu har vi pratat om hur du kan ta hand om din ekonomi på ett bättre sätt. Men ibland händer det saker i livet som gör att du inte har de pengarna du behöver. Om du får en räkning, en faktura som du inte kan betala, eller om du har glömt att betala en räkning, då är det alltid bäst att ringa företaget som har skickat räkningen och förklara vad som har hänt. Många företag vill hjälpa dig och de kan ge dig extra tid för att du ska kunna betala din räkning. Du ska också alltid kontakta företaget om du har fått fel räkning. Men kom också alltid ihåg att kontakta den du är skyldig pengar före sista datumet för att betala räkningen. Och sista datumet kallas förfallodatum och det står alltid på räkningen. Om du inte betalar dina räkningar eller lån i tid så kan du få en betalningsanmärkning. Och får du en betalningsanmärkning kan det betyda att du inte kan handla på kredit, inte får skaffa ett nytt abonnemang för telefon eller inte får hyra en annan lägenhet. Och en del människor lånar pengar när pengarna inte räcker. Men alla lån kostar pengar eftersom du måste betala ränta för lånet. Så när du tar ett lån så ska du därför fråga vad den effektiva räntan är. Och den effektiva räntan är kostnaden för hela lånet. Då vet du hur mycket lånet kommer att kosta. Och lån kan ibland kallas för andra saker. Att handla på avbetalning är också ett lån. Så när du köper en ny mobil, en TV eller ett kylskåp på avbetalning så kostar det ofta mycket mer än om du betalar alla pengar på en gång. Om du vill lära dig mer om lån så kan du titta på filmen Kunskap, steg 1 mot ekonomisk egenmakt. Du kan få hjälp med din ekonomi om dina pengar inte räcker. Och om du har svårt att ha råd med allt du behöver eller om du har lån och skulder som du inte kan betala. Då kan du kontakta din kommuns skuldrådgivning och de hjälper dig med din ekonomi. Och deras hjälp är gratis. Tack till dig som har tittat. Vi hoppas att du har lärt dig något nytt eller att du har fått tips som du kan använda. Och på så sätt kan du få bättre kontroll över dina pengar och lättare ta makten över din ekonomi. På vår webbplats fredrikabremer.se hittar du fler filmer om ekonomi och jämställdhet. Och dela gärna den här filmen med andra och följ vårt arbete i sociala medier.